Tjena, välkomna till GTA Online. Idag är vi här och saving fail, save successful. Nice. Vi hänger i GTA med vår Nissan Skyline. En asfin, skön Skyline. Och det som är nice med den här Skylinen är att den framförallt är skönt snygg. Alltså den är så jäkla snygg när GTA, på riktigt. Retro Custom Melody. Den är så snygg. Den är så snygg innan moddaren. Den är så snygg efter man har blivit överkörd av en Corvette. Det är verkligen... Oh my god, den här bilen. Kompis. Vad gör du? Du är jätteläskig. Jätteläskig verkligen. Han bara laggar. Jag blir tvungen. Det är ju fara fall man heter med den där. Precis. Man kan inte lita på folk som springer runt och typ så här förstör för andra och kör över folk och... Man kan inte lita på, speciellt inte folk i blåa bilar som spränger grejer och... Det går inte, oh my god vad coolt det var, vi tappar våra rötor! Oh my god vad häftigt! Oh my god vad såg ni? Den där explosionen var så där att vi sprängde våra rötor! Vi borde inte leva just nu. Men det gör vi. Det där var häftigt, det där var mäktigt. Det var riktigt mäktigt hörni. Vad coolt, ja vi borde verkligen inte leva dock. Men man kan inte lita på folk i GTA som är galna. Den här bilen i alla fall ska vi ta in till Bennys idag. Och har vi politik, kan vi komma in och modda om så att den ser ut som en Paul Walker Skyline. För er som inte vet, alltså Fast and Furious, jag vet inte. Det känns som de flesta behöver kolla på det, typ så här runt så här femman va, fyra av femman. Jag tror det var då typ så här. Men då tog de också så här turnen Fast and Furious, som gick lite från liksom, jag tror det var fyran som de gick från. Från liksom där med bilaktiga bilfilmer till vi spränger skit med tanks och hoppar ut i flygplanfilmer liksom. Nu är det typ såhär Triple X liksom. Det är inte riktigt Fast and Furious längre. Det är liksom mer actionfilmer. Alltså lika det kan vara Mission Impossible typ. Det är bara ibland så kommer en cool bil lite typ. Det är typ så det är nu. Vilket inte är fel. Men personligen, ja, jag skulle kunna tycka att Fast and Furious hade kunnat ta slut efter Tokyo Drift. Om inte ens typ ettan, tvåan liksom. Jag gillade tvåan, det var såhär coolt med spin-offen. Det var såhär lätt, de bara chillade i Miami och bara åkte snabba coola bilar liksom. Jag tyckte inte om Tokyo Drift när det kom, jag tyckte den var fett kef. Men sen efter några år så tyckte jag på den ändå, men det är soft ändå. Men det borde ju varit en trilogi alltså. Nu är de uppe i... Jag är uppe på film 24 nu eller någonting va? Ja, sitter... Dominic Toretto sitter där i sin rullstol och åker ut med kärringväxeln liksom. Nej men på riktigt, jag gillar Fast and Furious, jag gillar verkligen. Men det jag gillar mest med Fast and Furious är två. Det är min bästa Fast and Furious-film av alla alltså. Och i tvåan så finns det ju min barndoms coolaste bil alltså. Coolaste, jag kunde vara liten och kunde tänka mig en cool bil. Det var ju såhär Lamborghini Murcielago, såhär nedkabbat gul. Och jäkla Paul Walker Skyline alltså. Här fy fan, så jävla snygg bil. Och nu ska då, vi ska pimpa om den. Den bilen kommer till GTA i form av LG Retro Customs. Och det man kan göra med den här, alltså vi drar livery, är att man kan sätta på den här rackaren. Ni ser inte mycket. Det är i alla fall Paul Walker Skyline i Midnight Racer heter den. Det är Paul Walker Skyline, det är blå linjen på sidan. Massa olika racing manufacturer loggor. Den här coola blåa på sidan. Två stycken stripes över huvudet. Alltså när jag körde Midnight Club 2 när jag var liten, trean, Double Edition alltså. Jag pimpade alla mina bilar med såna ränder alltså. Varenda bil jag hade var silvrig och hade blå ränder. Alltså på riktigt, blå eller vita ränder. Det var alla bilar jag gjorde. Jag spelade ingen roll för att det var McLaren eller ifall det var mormors gärna Bettan liksom. Det var alla bilar bara, så mycket gillade den bilen. Och nu är den här jävla enkligen kommit till GTA. Så ska det ha, Fast and Furious finns i GTA. Det är så nice. Vi ska följa om den här antingen till, vi gör så här, vi tar den här för en silver, vi kör silver. Och så secondary color silver leder. Och sen så vi ser, antingen så får jag om den här silver till en metallfärg. Eller så kör vi vidare på silver, vi får se. Trim color kan vara samma som det. Och så ska vi ta bort motorhuven, hood. Vi kör på en som inte är kolfiber alltså. Vilken ska jag ha då? Vad tror du som den här? Den är nice. Eller så kör på den här. Vi kör på den här. Okej. Och så grillen, vilken grill ska jag ha? Kolfibergrill kan jag ha. Eller så kör jag kolfibergrill. Okej. Livery, på med livery alltså. Nu är jag så taggad. Ja, alltså den är. Det finns. Det är så nice. Alltså jäkla Paul Walkers bil i GTA alltså. Det är fan sweet.
Det är sorgligt alltså. Jag kommer ihåg när jag vaknade upp och bara så läste. Min brorsa bara messade mig och bara shit mannen, hur mår du? Jag bara vadå då? Alltså det var ju när jag var ett par år sedan. Han bara amen så här, Paul Walker dog i natt. Jag bara nej vadå? Alltså jag vaknade upp och bara nej men du gjorde det inte va? Och så bara så här, läste nyheten. Jag bara såg hans brinnande bil, den här Porschen. Han bara fuck. Jag vet inte. Alltså jag säger bara så jävla sorgligt på riktigt. Men fan, han hade ju en quote alltså, som han sagt. Han bara så här, if I ever die behind the wheel don't be sad because I was smiling liksom. För att han säger han älskar bilar. Och han sa, har ni sett hans garage eller vi sjuka som någonsin? Nej men han älskar ju bilar. Och han älskar att köra. Så jag vet inte, det är jävligt tragiskt men att ta bakom ratten på en Porsche för 2 miljoner liksom. Det är inte det värsta. Det är inte det värsta sättet att dö. Sjukt jävla sorgligt dock, på riktigt. Och jag tycker det som jag tycker är mest tråkigt med Fast and Furious är att de fortsätter efter han har dött. För mig så är Fast and Furious, det är Paul Walker och fucking Dominic och, eller vad heter det? Dominic liksom. Det är såhär Dominic och Brian liksom. Det är såhär Fast and Furious för mig. Så att ifall ena halvan försvinner liksom. Det är som man såhär kollar på Tom och Jerry när man är liten. Sen så en dag fångar Tom Jerry liksom och bara käkar upp på honom. Och sen så bara fortsätter se den med bara Tom. Man ska inte kolla på det. Det är det som jag tycker är så tråkigt. Och sen tycker jag det är såhär respektlöst liksom. Att fortsätta utan Paul Walker. Jag vet inte, han hade. Jag vet, jag tycker det är lite tråkigt att jag tycker, jag vet inte, jag gillar inte jättemycket alltså. Men Vilken rackabajs ska jag på den här då? Ska jag sätta på den? Alltså jag gillar ju den här från antingen här grejen. Antingen försöker vi göra så replika så mycket som möjligt. Eller så gör vi vår egen. Typ såhär GTA-version. Jag tror vi kanske kör på vägen GTA-version. Och ifall vi ska göra det så sätter på den här Carbon Red Diffuser. Vi gör vår egen. Ska vi sätta på den när vi kör. Så debadger. Nu kan vi göra. Vi kan debadger. Intercooler ser man på en sån här grej för. Vi gör det. Vi gör det. Vi gör vår egen. Vår egen version av Paul Walkers bil i GTA, alltså Fast and Furious GTA. Vi tar bort den där rackaren. Fenders. Vill vi ha några? Varför Fenders har vi nu? Man ser dem inte riktigt väl. Här finns det. De finns biffiga. Det går att ha såna här, men det ska vi inte ha. Ska vi ha fyrkanter? Vi ska runda va? Ja, det kör vi. Vi kör det på runda. De är bra. Motorn. Engine block. Cam cover. Strut brace. Vi kan sätta på en sån här rackare. En sån där blir cool, engine tunes. Avgasrör. Vi kanske kör på vanliga avgasrör faktiskt för att de här då. Vi ska göra så här också. Vi drar upp datorn, jag tar och sätter på gång med datorn. Och så kollar vi hur den ser ut i verkligheten av bilen. Så vi har någonting att jobba efter liksom. Det går ju säkert att få den jättelik alltså. På riktigt, alltså, jag känner det också rätt liksom. Så går det att få den jättelik. Det blåa neon, att det är en så viktig del av bilen också. Det är så viktig del. Så att vi startar igång här. Okej. Plates så här då. Då kollar vi. Vi tar och slänger av med lampan också så ni kan se skärmen lite bättre. Sådär. Vi heter det. Fast and Furious Skyline. Eller Paul Walker Skyline också, bra att söka på. Nissan Skyline. Grejen är, han ska ha en R34. Det här är en R32, R33. Okej. Silvriga fälgar. Den har ingen sån här svart rackare där framme alltså. Och en blå sån spoiler. Vanlig interiör. Hur ser baken ut? Blått neon och den spoilern där. Och sen på 5-spoke. 3-4. Ja, 5-spoke rims. Okej, det är rätt. Vi söker GTA och så ser vi hur den ser ut i GTA. Den ser ju bra ut rackaren alltså. Nej, det här är ju mod alltså. Jag sitter ju och kollar på moddade, men vi. Oh my god. Någon som har gjort om en jäkla så här mjölkbilen till en Skyline, vad klockret. Vi tar sökverktyg då. Och så tar vi tid från senaste månaden, senaste veckan. Då borde vi komma in på bra. Okej, den spoilern ja. Också den här fronten. Jag tror vi behöver satsa på en annan front alltså. Vi behöver satsa på en annan front. Så att bumpers, för han har inte det svarta. Så han har liksom. Ja, den här andra köper. Jag tror det här är bästa spoiler att köpa alltså. Så vi har lite bästa fronten. Så vi köper den fronten. Vad mer för kul? Oh, någon som hade gjort så här cool. Någon som hade gjort så här vitt, svart och sen blått. Det är faktiskt snyggt med så här kolfiber och sånt. Så här uppdaterad version. Det är faktiskt snyggt istället för så här gråa. Men vi kör på det gråa, kör vi.
Ja, men sen så är det massa bara galna clickbait. Funnits. Coolt. Okej. Det ser bra. Så fälgarna, spoilern är okej. Okay. Den är spoilern egentligen blå, men... okej. Okay. Så att fälgarna, interior ser bra ut. Livery, plate, kan vi ändra? Man kan sätta det på sidan. Vi har på sidan. License, vi har inga andra plåtar som är laddade och jobbigt. Taket, hur ser taket ut? Vi skippar roof, eller ska ha roofet? Nej, vi tar bort taket. Vi tar bort det. Och så taket. Ska vi ha någon roof spoiler? Nej, det ska vi inte ha, va? Inga sådana grejer. Skirt. Och vi har... Vi kör vidare på dem nu. De är bra. Eller vi tar de här faktiskt för att matcha bättre. Spoiler, här blir frågan. Vi bläddrar upp det första. Så i själva... Alltså, det är så snygg utan spoiler bil också. Så att i filmen så har den alltså en blå spoiler som sticker upp. Och sen en sån. Så att en riktigt snygg spoiler. Så det vi letar efter i en skitsnygg sån spoiler rackar alltså. En sån här då. Jag tror jag är närmast vi kan komma så. Lite högre ska den vara. Den här då. Den vi har nu är ju typ rätt bra så. Den vi har nu är typ den närmaste vi kommer komma då. Ifall vi inte kan få en sån här blått. Kan vi få en sån i blått? Nej. Då är det drift ring som jag. Så det är den närmaste vi kan komma. Vilket är riktigt nära. Det enda är att den inte är blå liksom. Suspension, transmission, fälgarna blir det nu alltså. Och det är på 5 spoke. Så att ett par... Vi tar krom ska vi göra. Ett par 5 spoke fälgar alltså. Så typ de här är typ bra alltså. Ja, det är inte jättesnitt med kromfälgar. Men man måste ju replika ska jag liksom. De här då. Ändå V2 i krom. Och så tar vi bort tires. Tire design sådär. Det här ser bra ut alltså. Den ser så lika ut, det är så coolt. Det är fan fint ändå alltså. Det är fan fint. Jag gillar ändå GTA att de alltid släpper in såna här sköna. Ta bort Tony Prut också. De släpper in såna sköna repliker alltså. Det är nice alltså. Det är nice, det är fint. Paul Walkers bil i GTA 5. Fast and Furious finns. Oh my lord, vilken fest vi får köra bort här innan vi jäklar, innan vi repar bilen. Ja, det är nice alltså. Det är Paul Walkers bil, jäklar. Shit, vad klockret. Jäklar vilken barndomsminnen alltså. På riktigt, sjuka barndomsminnen alltså. Och bara den här första scenen som är så jäkla klockren. Bara med vad heter det? Första scenen som är så jäkla klockren. Där han bara flyger över den andra bilen. Den här gröna supan, gulliga supan med gröna neonet. Och bara landar och bara vinner. Alltså så jäkla klockret. Älskar den scenen alltså. Ja. Det är grejer alltså, det är grejer. Vi får jävligt lite flyghoppar framme. Okej, här, det händer. Åh jäklar, det är första scenen alltså. Start jump completed såklart. Alltså det är för bra, vi sätter på oss vanliga kläder också. Style. Sådär. Alltså det är så jäkla nice. Det är Paul Walkers bil alltså. Det är Fast and Furious och GTA 5 vänner. De blir lite Fast and Furious och såhär alltså. Så jäkla nice. De har rampag in från femman. Paul Walker, så man bara släpper en Toyota Supra alltså. Kan man nu köra första orange alltså. Det var det klockret, en sån orange med gröna armen alltså. Det var nice alltså. Det var riktigt nice. Och sen bara lite eldsvåra som sprutar från lagen alltså. Asså, det är så coolt. Bästa hörni. Pretty bästa någonsin. Okej, till lite startjump här. Åh jäklar vad coolt. Aj, akta ta. Rest in peace bilen. Det är galet. Jag undrar vart Skyline är den här idag alltså. Ifall den står typ på ett museum, är den... Det är en så jäkla historisk bil ändå, den här Skyline alltså. Och det var så sorgligt i filmen i tvåan. För den här bilen är med typ 5 minuter i tvåan. Jag skojar inte. Det är så länge den är med i tvåan. Och ändå blir den så jäkla ikonisk. För dels så finns den här... Det finns en alltså på riktigt asnice prequel till Fast and Furious 2. Alltså så här storyline som handlar typ om hur Paul Walker liksom tar sig från... från det ettan utspelas. I Hollywood till, vet det, till Miami liksom, med själva storyn. Och då typ så här är det liksom hur han så här, alltså det är så nice, typ så här, hur han köper den där Skyline på så här. Jag vet inte hur man ska säga på att hitta den. Jag kommer att ha den på min PSP förut. Men det var så här, man söker på att hitta, men hur var man ska jag heta? Alltså, så är det typ så här Fast and Furious 2 prequel eller någonting alltså. Det borde ni hitta den på. Men då är det så klockrent, för då är det så här, det handlar i alla fall om att man ska ta sig ifrån liksom själva så Hollywood till vad heter det, till så här Miami de kör.
nya i tvåan. Och bara så här, hur han köper den bilen från så här rostigt, så här, stor rostigt så här lager liksom. Och bara köper den från så här bilhandlaren. Sen moddar upp den, kör street race. Det är så jäkla klockrent, bara gömmer sig från polisen hela tiden. Oh my god, de är här för att kidnappa oss. De är här för att kidnappa oss, springa härifrån. Kan vi ropa in bilen eller? Är det för det här? Bort, vi måste bort. Låt hoppa in, snälla. Och det är bara så jäkla klockrent. Och den är asnär sån här lilla prequel, jag gillar verkligen. Då handlar det om att bygga upp den här bilen, det är ascoolt. Men det är ju så, bilen är med i filmen i 5 minuter. I 2 år så är det med i 5 minuter. Den blir tagen av polisen, han kör ett race med den. Aslice race framförallt. Sen så blir bilen så här, så här skjuter in en så här EMP-liknande raket i bilen. Oh my god, de försöker kidnappa oss. Ah, spring! De försöker så här, de försöker kidnappa oss alltså. Det är läskigt. Oh my god, inne, nej. Nej, nej, vi måste in i bilen snabbt. Oh, nej! Nej, det är bara bakens bil. Nej, de försöker kidnappa oss. Oh my god, de försöker slå oss. Släpp oss, jag måste lämna Linda bakom. Alltså, vi måste dra till oss. Nej, det är för läskigt. De försöker kidnappa oss efter 2 avsnitt alltså. Nej, men skitläskiga, de är skitläskiga alltså. Det är galet. Åh, oh, det är air checkpoint, så roligt. Tråkigt nog har vi inte vid en flygplan. Vi har Paul Walker Skyline, vilket är närmast en flygplan man kommer. Men vänta, flygplan tror jag. Men då faller mer där, sen så skjuter polisen så här värsta galna EMP-grejer som bara fräter hela bilen och bara bilen bara stannar och bara tokar. Men så att den är med så kort tid, men då blir det så ikonisk film. Så jag undrar verkligen vart det är idag. Är den på museum? Är någon som har köpt den? Någon rik jävel? Står i ett garage någonstans? Har den fortfarande kvar den på moviset? Jag vet inte. Ingen aning. Sjukt kul att veta i alla fall. Hur som helst, tack så jätteviktigt för avsnittet. Fast and Furious finns i GTA. Förlorat själva såna här rackare. Ni vet hur ni gör, vi såg den vi pimpar. Jag vet inte, jag tycker den ser lika ut. Den ser, det är en bra replika. Ifall den är exakt, vet jag. Det kanske finns någon annan bumper man kan ha som ser lite lik bättre ut än den vi har. Eller några andra färger som passar lite bättre. Men annars så, den ser bra ut alltså. Den ser riktigt bra ut. Hur som helst, tack så mycket för att kolla. Glöm inte att klicka på like om den. Så syns jag så. GTA online.